Hej. Hej, hej. Ja, men nu har vi börjat åka igen. Så det känns bra. Titta. Och vi har fått cola. Dricka. Dricka. Titta, bröd. Bistromacka. Christer har också fått den. Bistromacka på något sätt där också, ja. Men alltså det är faktiskt så att det är jävligt skönt. De bytte personal för vi mötte tåg som skulle åka mot Stockholm. Så att, ja. De kom med mat och dryck. Jag kan säga, det känns väldigt skönt. Mat. Men jag mår lite illa så jag avvaktar med att äta lite. Men det är bättre att äta den sen när man kanske kommer hem. Ja. Det beror. När är vi nu kommer hem? Vi vet inte riktigt när vi kommer komma fram för vi tror fan inte ens att vi har anlänt till Hallsberg. Nej, det har vi inte gjort. Så att det lär nog dröja ett tag, men det är bra att ha lite dricka och lite smörgås och käka på. Lite snaska gott. Jag skojar. Och sen vill jag faktiskt hälsa en sak till Josefina. Vad gör du i mitt badrum? Vad gör du i mitt badrum? Ja, inte så roligt kanske. Kanske men lite intern skämt, men get used to it. Mm, men ät aldrig gul snö. Det var ett bra tips. Mm. Ses. Hej.